Hur vi långsiktigt planerar för hållbara landskap med grön infrastruktur. Människans storskaliga nyttjande av naturen har lett till att den biologiska mångfalden har minskat. I Sverige har vi arbetat mycket med att skydda natur, växter och djur, men det räcker inte. Utvecklingen går fortfarande åt fel håll för bevarandet av biologisk mångfald och hållbara ekosystem. Nära 2000 arter riskerar att dö ut i Sverige om inget görs. Den svenska vardagsmiljön blir allt artfattigare och idag är cirka 10% av Sveriges djur, växter och svampar hotade. För att vända utvecklingen krävs att vi lägger större vikt än tidigare på all natur i landskapet och även hur den hänger ihop. Nätverk av natur behöver bindas ihop och det behövs fungerande livsmiljöer av tillräcklig kvalitet och storlek för olika växter och djur. Genom att identifiera värdefulla områden i landskapet och se hur det ser ut mellan dessa områden kan vi skapa en grön infrastruktur. Att arbeta med grön infrastruktur kräver ett nytt perspektiv och nya arbetssätt som i större utsträckning än tidigare ser till helheten. Vi behöver stärka den biologiska mångfalden i landskapet med hållbara ekosystem för att få de ekosystemtjänster vi människor behöver. Och för att göra det behöver den gemensamma kunskapen om landskapets kvaliteter bli bättre bland alla aktörer som idag arbetar med och påverkar landskapet. Det vill säga allt från länsstyrelser och kommuner till markägare, brukare, företagare och intresseorganisationer. Vad vinner vi på att arbeta med grön infrastruktur? Att djur, växter och andra organismer lever och mår bra är avgörande även för oss människor eftersom de ger oss viktiga ekosystemtjänster. Det vill säga naturens produkter och tjänster som vi ofta tar för givna. Som att träd och blommor genom fotosyntesen binder koldioxid och ger syre och att bina pollinerar grödorna och hjälper lantbruket till rika skördar. Naturen kan också hjälpa oss att skydda mot klimatförändringar. Till exempel genom att vi behåller eller återskapar våtmarker som kan hålla kvar vatten vid översvämningar så att inte viktiga samhällsfunktioner slås ut. Att sköta om vattnet i landskapet ger fler nyttor för människan. För många innebär sjöar och vattendrag en viktig källa till rekreation i form av bad, fiske, fågelskådning och naturupplevelser. Och sjöar och vattendrag kan med sina strandmiljöer även skapa livsmiljöer och spridningskorridorer för både vatten- och landlevande arter och ge hög biologisk mångfald. Med grön infrastruktur i landskapet får vi ett rikare friluftsliv, skönhetsupplevelser och bättre hälsa. Grön infrastruktur är ett långsiktigt arbete som även kan hjälpa oss att nå svenska och internationella miljö- och hållbarhetsmål samt friluftsmål. Varför måste naturen hänga ihop för att allt ska fungera? Pollinerande insekter, som till exempel humlor och bin, är avgörande för jordbruket, trädgårdsnäringen och den vilda naturen. Men det blir allt färre pollinatörer i landskapet. Ett sätt att förbättra för pollinerande insekter är att stärka den gröna infrastrukturen genom att exempelvis skapa blommande vägkanter som ger insekterna föda och kan användas som tillfälliga stopp när de färdas mellan avlägsna gräs- och jordbruksmarker. Växter och djur i landskapet har olika behov för att finna skydd, hitta mat och föröka sig. Det behövs därför olika typer av nätverk med natur och varierande livsmiljöer av tillräcklig storlek och kvalitet. Hur ska arbetet med grön infrastruktur gå till? Länsstyrelserna ansvarar för de regionala handlingsplanerna för grön infrastruktur för att tillsammans med landskapets olika aktörer hjälpa till att kartlägga värdefull natur och de ekosystemtjänster de ger idag. Handlingsplanerna är kunskapsunderlag för fysisk prövning och planering, brukande av mark- och vattenområden och naturvårdsarbete på landskapsnivå.
Handlingsplanerna är också viktiga kunskapsunderlag vid identifiering av behov av insatser och analyser av framtida hotbilder från exempelvis klimatförändringar. Det finns redan lagstiftning som reglerar hur mark- och vattenområden ska och får användas. Arbetet med grön infrastruktur innebär ingen ny lagstiftning utan är ett stöd som kan ge olika aktörer i landskapet bättre förutsättningar att planera och prioritera åtgärder utifrån sina respektive verksamheter, förutsättningar och ambitioner. Första skedet i arbetet med de regionala handlingsplanerna handlar om att kartlägga, samla in, sammanställa och tillgängliggöra all kunskap som redan finns. Alla landskapets aktörer har behövt eller kommer behöva bidra med sin del av helheten. Men areella näringar som skogsbruk och lantbruk är särskilt viktiga. De har kompetenser och egna infallsvinklar om vad som är möjligt att genomföra utifrån sina perspektiv. Dialog och delaktighet mellan landskapets olika aktörer är viktigt för att få en gemensam förståelse för var i landskapet det finns värdefull natur. Detta kan vara en utmaning eftersom det kan behövas nya sätt att tänka och samarbeta på. I arbetet med de regionala handlingsplanerna gäller det att prioritera och välja insatser för att sedan genomföra åtgärder. Alla enskilda markområden är en pusselbit i landskapet där varje enskild fastighet kan bidra till helheten. Återigen är dialogen med berörda aktörer avgörande i det gemensamma arbetet med grön infrastruktur för långsiktigt hållbara landskap. Eftersom de svenska landskapen ser olika ut kommer också de prioriterade insatserna att variera mellan länen och över tid. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något och tillsammans kan vi göra mer. Det är först genom täta samarbeten, väl genomtänkt planering och smarta insatser som vi alla kan hjälpas åt att binda samman skogar, hagar, parker, grönytor, våtmarker, sjöar, vattendrag, kust- och havsområden för att öka biologisk mångfald och skapa fler fungerande livsmiljöer för växter och djur. Läs mer på naturvårdsverket.se/gron-infrastruktur.